Jag har precis lyssnat på Sofia Jarnok som kan vara samernas största artist, eller en av samernas största populära artister. Hon berättade att hon hade varit och sett på Avatar och filmen Avatar och började gråta väldigt mycket efter bara några minuter på den. För hon kom att tänka på hur svenskarna har koloniserat samernas land här uppe. Det är sånt som vi svenskar inte tänker så mycket på, samernas situation. Så egentligen det som Sofia sjunger om handlar ju till stora delar om exakt samma sak som kanske Henrik Berggren och Martin Elisson också sjunger om. Det där att man känner att man inte riktigt passar in någonstans och ingen förstår den. Det var faktiskt rätt omtumlande upplevelse. Det är inte så ofta man tänker på samernas situation. Så här lät det i alla fall.